Videoblogg, jaha. Som det gör väldigt ont att kliva på. Men inte saker man får stå på det här. Nej, det är ju tv-spel. Det har kommit en del Lego-spel genom åren. Först ut kom ju Lego Star Wars. Det var ju de tre senaste filmerna baserat på. Och strax efter det kom ett Lego-spel med de filmerna som ni i min ålder växte upp med. Men det finns att köpa nu, Complete Saga, alltihopa. Sen har vi, efter det kom Lego Indiana Jones. Här tillsammans med Kung Fu Panda. Som lite kuriosa kan jag berätta att min gamla klasskompis, Lawrence McRory. Han gör rösten till Po i den svenska utgåvan. Nu vet ni det. Efter det, Lego Batman. Sen så kom Lego Indiana Jones 2, The Adventure Continues, så det var ju efter Kristallskallens rike, så då ville de ju tjäna mer pengar eller någonting. Och nu för ett tag sedan så kom Lego Harry Potter. Varför sitter jag och pratar om de här spelen i min videobloggserie Mamma, Pappa, Barn under det nu? Jo, för att jag tycker att det är de ultimata barnspelen. Alltid när folk frågar mig om några bra tips när de har köpt en konsol och ska köpa till sina ungar, så säger jag alltid kolla upp Lego-spelen. Och varför då, undrar de? Ja, det är tre saker som jag brukar säga då. Det är först och främst, man kan inte dö i spelet. Gubbarna går sönder, byggs upp, man fortsätter på samma plats. Det kan vara lite tråkigt om man dör och måste börja om hela tiden. Det vet ju vi som har hållit på att ta om. Och sen så brukar jag säga att man kan ju spela två i alla spelen som man kan spela med kompis, mamma, pappa eller syskon. Perfekt. Och sen är det ju förbaskat roligt. De är ju jätteroliga alla de här spelen, tycker jag. Och även ungarna här hemma. Till er föräldrar, om ni har samma problem som jag har hemma. Här kan bli väldigt, väldigt tjat från grabbarna om spel. Får jag spela det här spelet? Får jag spela det här spelet? Kan jag spela det här spelet? Varför inte då? Varför kan jag göra det? Är det för blodigt? Är det för våldsamt? Varför får inte jag spela det? Lalalalalala. Det har varit lite, inte kämpigt, men det var lite, nej, du får inte spela det. Men så har ju några filurer från Level gjort slag i saken och gjort en speltidning för barn som heter Robot. Och nu har vi en ny regel här hemma. Finns spelet med i Robot så får de köpa det spelet eller önska sig det spelet. Eller blir pappa fixa hem ett recensionsexemplar av det spelet. Men i alla fall. Skitbra. Så nu tjatar de inte längre. Då säger jag bara, gå och kolla i Robot. Ung jävel. Ja. Men vad heter det? Det var väl allt för den här gången. Nästa gång så kommer vi titta närmare på det här. Grabbarna ska alltså spela lite Toy Story 3 och berätta för vad de tyckte. Och själv så ska jag ta mig an Spindelmannens nya äventyr och se om det är någonting som passar. Ha det bra. Ciao.